Alright, tjena hörni. New video. Så i dagens video är det såklart back attack. Och hur förbereder man sig inte inför det? Jo, man har fixat Cream of Rice över natten. Bara kolla konsistensen här liksom. Ni vet, har vi Cream of Rice, det går för fan knappt att lyfta. Det är som en jävla kaka. Så 100 gram jordgubbar, det är 100 gram Cream of Rice, det är 20 gram jordnötssmör och 30 gram Pump Labs. Pump Labs Carbon. Så vill ni ha någonting hos Pump Labs eller testa någonting nu, så rekommenderar jag starkt både denna och blåbärsglass, som är deras två smaker. Ja, det är ju isolat, att det är liksom whey 90 istället för 100. Det funkar lika bra det, tycker jag. Ingen som fuckar min mage på något sätt. Jag får den för 15% rabatt med min kod Gunnando då. Så nu ska jag ut och sätta mig på ballen och destroya det här. Det är sånt jäkla väder nu alltså. Sådär, då kan man sitta skönt. Då har vi Das Mil här. All right, då sitter vi här på ballen och ska käka lite pre-workout. Det är rygg idag på schemat, som jag sagt. Och det är Pendler Rose med det sagt. Och idag tänkte jag testa. Får se om jag gör det. Det beror på hur det känns. Men det, jag brukar skita hur det känns. Jag brukar köra ändå. Nej, men 155 gånger så många som möjligt. Jag vill verkligen driva upp styrkan i rörelsen. Och då känner jag att toppsättet är där jag kan göra det på. Och sen backhop kommer följa efter ganska bra. Så det var inte länge sedan jag gjorde typ en 10 på 110 kilo till fail. Nu är jag en 10 eller om det var en 11 på 130 kilo. Så jag menar, power går upp och jag har precis avslutat en def också. Och nu börjar jag bulka. Så can you imagine peak bulk? De har ingen EA hos pumpen, så att vi kör det gamla tills det nya kommer. Så då har vi bland annat intran. Då är det bara att dra till gymmet helt enkelt. Vad fan väntar ni på? Har ni inte gillat videon än, så gilla och kommentera vad fan ni vill. Fucking kuk. All right, då är det dags för Pendler Rows. Vi kan alltid börja med 60, sen 100, sen 100. Ja, toppset då, så blir 155 andra då. Nice. Blue plates. All that matters. Alltså, jag hatar de här typ. Hallå. Så sitter vi och sippar på intran här då, hydrogen och sen lite EAS från Atron då. Och sen har vi kreatin. Det kommer komma EAS till pump snart. Det har jag sagt till dem. Ett måste. Svettas mycket och sådär. Då är det viktigt att man dricker mycket vatten, framförallt när man tränar och svettas så jävla mycket. Men inte också att man glömmer salter, elektrolyter. Alltså det som är vätskebalans. Och du kommer känna sig så mycket mer energifylld och ork i vardagen, även nu den här årstiden. Om du bara skider det tillräckligt. Det är oftast därför folk får ont i huvudet den här årstiden. Det är just det. Så lassar vi på 155-arna då. Kanske ska köra ett på 120 innan. Vi får se. Jag tror det blir nog bra. Eller 130 eller någonting. Vi får se. All right, så har vi då 155-an. 60, 100, 130, 150. Och en 2,5 då. Så 2,5 kg, så 155 då. Så det blir nice, det blir nice. Det ska bli lätt historia.
tänkt på mycket nu är att jag är fan liten alltså. Jag menar, jag har tränat i snart 9 år. Jag har aldrig tagit någonting i och för sig så, liksom så här helt nätig och sådär. Men det är säkert därför man är liten. Så med det sagt, det är bara att fortsätta grinda, men det jag tänkte komma till var att det är också därför jag typ inte har tävlat, för att jag är liten. That's it. Ja, vad fan mumlar jag om alltså. Ja. Well. Ja, det kändes rätt bra faktiskt. Jag tror det är låten bara 100%. Men pannben också, så jag hade en mindset att ja, 155 var dagens käk liksom. Så. Alltså vad är det med vikterna? Är det fake weights eller? Jag fattar ingenting alltså. Har du köpt in fake weights? Fan, det enda dryga ett bälte typ skär in i fucking inälvorna. Men annars. Alltså de här vikterna, alltså det är 5 kilo. Jag är exakt lika många reps, nästan en elfte. Gjorde fan en 10 på 130 för exakt en vecka sedan. Alltså vad fan. 140 var ju för fan mitt PB. Nyss. Och nu är jag fan en 10 nästan på 100. Nästan en 11 menar jag. Ja, men en 10 i alla fall på 5 kilo mindre än det. En 4 ändå. Okej, 4 på 155 som jag sa. Driva upp styrka, alltså helvete. Tror fan övningen är rolig. Visst, det kommer inte vara så hela tiden, men fy fan, jag får så mycket. Att ha en övning som Penderos här och progressa som man gör. Fy fan vad det gör träningen roligare alltså. Att just ha en övning som man bara, här vill jag bara bli stark som ett jävla as. Det kommer att översätta sin tjocka rygg. Göra så att ryggen blir bättre, som är så sett en svaghet. Fan vad kul det är också. Det är inte bara att det kommer göra nytta, det kommer vara nöje också, eller det är nöje. Alltså du vet, nu är det roliga slut. Alltså det här är verkligen piken på passet. Jag älskar att träna rygg, det är upper back övningar var 5 set. Det är svinnice också, men det här är verkligen. Det här är som att man har ätit upp köttet på tallriken. Nu är det över. Vad fan är det som hänt här liksom? Det är som fan vingligt. Så gillar jag att ha det andra greppet. För kör det här blir som att jag kör samma grepp som jag körde i Penley. Preset. Börja på 80, alltså jag körde 100 senast, men jag känner att tekniken var inte riktigt där, jag fick inte till den riktigt i korta som jag ville. Fick, alltså så här, om man kollar på en video ser det ut som att jag liksom får upp den hela vägen så, men jag känner inte själv att jag får den kontraktion jag vill ha. Och jag vet att det är verkligen avgörande i längden. För håller man på att progressa så, då kommer man till slut komma upp kanske på 6 plattor och det ser för jävligt ut också. Så då blir det bara slit och släng. Och det är inget jag står bakom. Nej, den kändes jävligt på en stabil 8 plus 1 kanske, så en 8 då. Ja, jag är fucked.
jag vet inte, ni fattar. På bakövning då, eller ryggövning, så vi kör två set här. Testar den här och ser vad vi tycker om den. Annars går vi bara tillbaka till den vanliga. Så den har man kört liknande fast inne på det andra gymmet. Men det här är magasin istället för free weight, så det blir nice. Men en stabil 10 i alla fall. Höjer jag nästa gång bara till typ 60 istället för 50. Det är den sista övningen, så här maxar man ju ut i alla fall, så det är nog bra. Så. Till folk som inte bygger armar är oftast att de kör för lätt, men också att de tränar lite mesigt i mitt tycke. Det vill säga att när det känns som att du inte kommer någonstans, då släpper man vikten. Fast fortsätter man grinda, typ som att det vore ett set hack squat, vilket du hade gjort om det hade gått 100% i fil där. Då kanske du har en till två reps till, vilket betyder att du omedvetet inte kör till fil. Så det är väl typ det jag skulle säga. Det, ja, that's it. Så tre set här, sen två set i långa. Jättesimpel övning, men också effektiv som fan alltså. Chicken and rice. Vi har även en half-baked Ben & Jerry's som står och väntar på att tinas upp lite. Så det är tipset för glass. Ska bli delicious. Låt den gå en 10 minuter, en kvart och sen bara destroy dem. Så passade jävligt bra idag. Som ni såg. Käka flingor direkt efter och sen när jag kommer hem nu så bara boom. Så flingorna då bara boom. Är redan upptagna av kroppen som man hunger igen. Så bara destroy man nästa måltid här, vilket är chicken och rice, lite mer matligare måltid. Och vad menar jag med det? Att det är liksom mer volym på maten då. Men det är också därför flingorna kommer in. Så det är lite så här, blir som ett hack liksom att få i så mycket kalorier på kort tid. I alla fall, så vi ska destroy det här. Aldrig, vad jag kommer ihåg, testat half-baked. Som sagt, jag har testat jättemånga glassar från Ben & Jerry's. I och med att jag typ aldrig äter glass. Även på sommaren. Så jävla gott. Alltså det här är typ en av de godaste måltiderna varje dag. Smakar bokstavligen som thai-mat. Och det kan du äta i def, på def eller på bulk. Det är bra carbs i form av ris, bra och mango, bra fetter i form av jordnötssmör och bra protein i form av kyckling. Lite curry på och sen lite ketchup. Funkar dubbelt som fan. Så där åt jag även peak bulk som peak def. Inga konstigheter. Så där blir det som att man äter thai-mat on a daily. Bakas. Vilken är eran favorit? Kan ni jättegärna skriva. What the fuck har de gjort? Extra plast. Så half-baked. Det är helt enkelt choklad och vanilj glass med liksom så här gladkaksbitar och chokladdoppad cookie dough. Ja, men det blir fan gott alltså.
Så den här klassiken, man ska göra så här. Nu är den inte riktigt tinad så bra, men det här är när man vet att den är perfekt. Så lite till var det, men då testar vi. Mm. Det var fan gott alltså. Jävligt gott var det. Särskilt med kladdkaksbiten också. Så jag måste ändå ge den här en 7.5 av 10. Strawberry cheesecake var på en 8 tror jag. Jag kommer inte ihåg vad jag sa. Men strawberry cheesecake är lite godare, men här är typ nästan till det. Så då var helt enkelt testat half-baked. Som sagt, ni kan ju gärna skriva vad eran favoritbenjör är. Så jag skriver alltid story den här på balkongen som alltid. Eller ballen som jag kallar. Right, så nu käkar vi upp det här så har den nog smält tillräckligt. Vi säger så.